Oskarshamn 2 eller O2 på OKG började producera el den 2 oktober 1974. Sedan dess har säkerhetskraven ständigt ökat, samtidigt som komponenter i anläggningen har blivit äldre. För att utöka anläggningens tekniska livslängd och för att den ska motsvara moderna säkerhetskrav inleddes ett stort moderniseringsprojekt 2004. Åtgärderna i anläggningen omfattar en investering på 8 miljarder kronor och är uppdelade i flera etapper. OKG genomför arbetet tillsammans med två huvudleverantörer. Det är dels Coop, ett konsortium bestående av Areva, Siemens och Heitkamp, och Siplex, ett konsortium som består av Siemens och Balkedyr. 2007 byttes turbinens styrsystem ut och 2009 genomfördes modernisering i turbinanläggningen då det bland annat installerades nya turbiner med moderna turbinblad. Under perioden 2010 till 2011 genomfördes arbeten för att bygga ett djupvattenintag istället för det tidigare ytvattenintaget. Det är en 600 meter lång tunnel under havsbotten som under sommarhalvåret, då ytvattnet är varmt, ska transportera det kallare djupvattnet från havsbotten till O2 för kylning av restvärmen från processen. 2011 var tunneln klar och då sprängde man sig genom havsbotten och sänkte ner en konstruktion för kylvattenintaget. Det togs i drift samma år och har medfört både miljö- och driftsfördelar. 2008 påbörjades byggandet av två jordbävningssäkra byggnader för den nya el- och kontrollutrustningen. Byggarbetet var klart 2010 och då kunde installationer i de nya byggnaderna påbörjas och utföras isolerat från den befintliga anläggningen som hela tiden var i drift. I juni 2013 inleddes den största och mest komplexa etappen i projektet, säkerhetsmoderniseringen. Anders Helmersson, som är projektledare, berättar. Säkerhetsmoderniseringen innebär att vi genomför en rad säkerhetshöjande åtgärder. Vi utökar reservkraft och vi utökar kyleffekten. Vi kommer att separera drift och säkerhet i el- och kontrollutrustning. Anläggningen kommer också få en ny kontrollutrustning och ett nytt kontrollrum. Säkerhetsmoderniseringen startade i början på juni 2013 med att ett tillfälligt kontrollrum installerades för att man skulle kunna börja riva det befintliga kontrollrummet. Samtidigt påbörjades arbeten i turbinhallen där bland annat de gamla mellanöverhettarna byttes ut. De har till uppgift att värma och befria ångan från fukt innan de når turbinerna. Sammantaget så har vi lyft över 500 ton i våra installationsarbeten. Och just nu så har alla tunga komponenter kommit på plats och vi håller på att avsluta arbetena i turbinhallen. Vi har också utökat anläggningens interna reservkraft. Bland annat så installerar vi 4 nya dieselaggregat som just nu håller på att provköras. För övrigt så pågår det mycket arbeten. Bland annat så i reaktorinneslutningen så installerar vi nya ångskalventiler. Ångskalventilerna ingår i det system som transporterar ånga från reaktorn till turbinen. Vi håller också nu på att installera mycket kablage. Totalt sett så är det 100 mil kabel som ska på plats. Just nu pågår uppbyggandet av det nya kontrollrummet som har ett modernt bildskärmsbaserat gränssnitt. Man håller också på att färdigställa uppgraderingen och utökningen av anläggningens kylkapacitet. Det kvarstår nu en sista etapp i moderniseringen av O2 och det är då anläggningens effekt ska utökas. Kärnkraft är i det närmaste fri från försurande och klimatpåverkande utsläpp och kan därför reducera utsläppen av koldioxid, främst genom minskad användning av kol i andra länder. Effekthöjningen innebär att O2 kommer att kunna tränga bort ytterligare 1 miljon ton koldioxid per år jämfört med tidigare. Och efter moderniseringen kommer anläggningen också att ha en teknisk livslängd på 60 år.